Skynda dig in när det börjar regna. Ja, jag märker det. Perfekt. Ja, det var i våras som vi bestämde oss för att vi skulle genomföra en tur i det här området. Och vi hade spanat in Hotagsfjällen som ligger i nordvästra Jämtland, precis på gränsen till Norge. Det är ett naturreservat som är ungefär lika stort som Öland. Och det här är ett av Sveriges sista relativt orörda områden där man fortfarande kan hitta riktigt fin gammal skog, vidsträckta fjäll, oreglerade sjöar och friska vattendrag. Och vi hade tänkt att vi skulle paddla i det här området. Och det blev en strapatsrik tur minst sagt, men också ett riktigt spännande äventyr med många fina naturupplevelser. Framme. Härligt. Skumpig väg på slutet nu. Ja. Mindre bra grusväg. Lite mygg alltså. Ja, det börjar komma nu. Okej. Turkapsen på. Det är lika bra att bara köra igång nu. Jag tror att det stod på den här förpackningen att man inte skulle överdosera. Nej, den har ju några år på nacken nu. Ja, nu ska vi bara packa ihop här och ge oss av. Och ska vi ge oss upp i skogen här. Det är kuperad terräng. Tät, snårig terräng. Så det kommer förmodligen bli rätt tungt. Ryggsäckarna väger drygt 20 kilo. Vi har ju både båtar och paddlar och flytväst och kamerutrustning. Så att... Ja, kan nog bli lite köttigt här i början i alla fall. Så det är skönt att få lägga i båtarna sen. Ja, längtar redan. Ja, men det är spännande. Ja, det blir kul. Nu drar vi. Det gör vi. Ja, det var nog bra att vi parkerade där vi gjorde. Ja. Det blir bara värre och värre väg. Kommit in lite mörka moln nu. Ja. Och vandringen inleddes på en halvt igenvuxen avverkningsväg. Men ganska snabbt så var vi inne i skogen och där var vi tvungna att hitta vår egen väg. Det här området har ju inte några markerade vandringsleder. Så det är ganska krävande att ta sig fram i den här terrängen, märkte vi. Och planen var att vi först skulle vandra in till de centrala delarna av reservatet. Och där skulle vi lägga i båtarna i en stor sjö. Och sen skulle vi följa hela det här sjösystemet i sydostlig riktning. Hela vägen tillbaka till civilisationen igen. Till ett samhälle som heter Storobränna. Och det äventyret beräknade vi skulle ta ungefär en vecka. Och när vi skulle göra research på det här området så upptäckte vi att det inte fanns mycket information att hämta. Vi kunde se på kartor och satellitbilder att vi skulle röra oss i ett kuperat landskap med ganska mycket skog och myrmarker. Men vi visste egentligen inte hur mycket vatten det skulle vara i vattendragen. Det var ju ganska sent på säsongen och
Det hade varit en varm sommar. Så vi visste egentligen inte om vi skulle kunna paddla hela den sträckan som var tänkt. Man är inte riktigt van med att det inte är de alpina formerna på berg. Det är ganska häftigt. Mycket skog. Lite rundare. Mågfjäll. Ja, exakt. Klippigt. Då ser man inte så mycket där kanske, men... Ganska så här klippig terräng bortåt där en bit. Nej, det är fint alltså. Gott. Mm. Mikropaus. Vill du ha mitt renkött? Ja, gärna. Det är varmt alltså. Ja, det är det. Här borta ser man... Det är som en liten dal här. Vi befinner oss i. Ja, jag har i alla fall lagt en punkt längre fram. Ungefär en kilometer bort. Så att vi från vår position nu till den punkten... kan få en grov bäring så att vi inte går för mycket upp och ner. Tänkte testa det nu. Den är väldigt smidig den där appen Galileo. Ja, och kör man i den här kartan är så bra för den funkar offline, så att, alltså, jag har ju mitt flight mode på, så den drar skrämmande lite, men funkar ändå bra. Men det är så här, sån här terräng kommer det vara i alla fall goda 30-40 minuter till. Där, då är man i tältet. Vi hann få upp tälten precis innan det började regna här. Det var riktigt skönt. Så grejerna är fortfarande torra. Så att, och klockan är rätt mycket faktiskt. Det är nog mörkt inom en halvtimme här. Så att ska pumpa upp liggunderlaget och rulla ut sovsäcken här. Fixa lite mysigt tänkte jag. Fredrik kan... Har tältet mitt emot mig här. Kan få se. Hallå? Är det bra? Funkar det? Funkar. Peter? Ja? Det var slut. Fredagsmys. Åh, du är ju för underbar alltså. Ja, vilken kille. Det blev inga chips och popcorn, men det där får duga. Ja, tack. Morgon. Klockan är väl 7 nu. Och här blir det sluta regna. Ta gå upp, kolla om Fredrik är vaken. Vaken Fredrik? Jag är vaken. Ja, så är bra. Ja, men helt okej. Jag kan säga att jag fick smälla en hel del mygg innan jag somnade igår. Ja, är det dragit in i innertältet eller? Ja. Ja. Ja, nu var man lite piggare efter en frukost. Verkligen. Det här nästkaffet var ju faktiskt riktigt fint. Ja, jättegott. Dagens mål är Storstensjön. Precis. Ja, vi bävar lite för den här terrängen som vi går i nu. Ja. Det är alltså... Det är kuperad gammal skog. Det är riktigt sån här skavsårsträng. Så ja, det kommer ta tid. Även om det är bara, vad kan det vara, 6 km, 7 km. Ja, någonting sånt. Så det kommer nog ta nästan hela dagen. Så, vi behöver energin. Verkligen.
Du märker det blir mer och mer ljusbildning ju längre vi kommer in i reservatet där. Här kan man passa på när man kommer in ner mot en ny och kika lite. Man har ju lite mer större chans att få se något lite mer öppet än inne i skogen. Vi har en ganska god kurs. Vi kommer att ta oss i den där riktningen, Peter. Vi går väl rakt över här då. Var det? Vitren? Ska få en skymt av. Här har vi vatten. Här har inte gått över så han är här borta. Ja. Kolla. Han kommer hit alltså. Fredrik, ser man lite av rörvattnet där? Ja. Första stora sjön. 3,3 kilometer fågelvägen till Storstensjön. Och det här är rörvattnet. Jajamän. Så den här ska vi försöka runda nu. På den här sidan. Ta oss emellan rörvattnet och stor... Ja, sen kommer vi komma bort till Storstensjön. Bortom så här. Och där ska vi lägga i våra... båtar. Ja. Och det kommer firas. Det kommer att firas. Ett, det är lördag. Något sorts form av lördagsgodis ska vi ha. Två, vi slipper vandra med båtarna på ryggen. Vi kan paddla istället. Och tre. Och tre för att vi är värdare. Ja. Och det är inga frågor på det. Nej. Framåt. Då kör vi. Fan, vi kommer inte över. Ja, det är riktiga surhål. Det är som kvicksand alltså. Mina fötter sjunker hela med. Ja, jag tror vi får gå längre hitåt alltså. Och sen gå över. Vi ser. Det var sjunker ner för fan. Sitter du fast? Ja, nästan. Så. Snyggt. Det gick antingen upp på den där lilla tovan där. Hoppar, det ser ut som en jävla trägren som ligger i vattnet. Tillbaka igen. Ja. Det var bara att glömma. Det var bara att glömma. Gångfly! Herregud. Det är tillbaka dit. Vad är det man säger? Genvägar är ofta senvägar. Så är det verkligen i det här fallet. Ja. Ja, ja. Nu är vi över. Vi är tillbaka där vi börjar. Som tur är så var det bara... Ja, det var ett par hundra meter vi började gå om. Om man planerar en tur i obanad terräng så här så får man inse att det går inte lika snabbt att ta sig fram som när man går på en välmarkerad led. I vanliga fall kanske man har en snitthastighet på ungefär 3 km i timmen på en led. Men i obanad terräng så här med hinder och myrar så är det inte ovanligt att man snittar ungefär 1,5-2 km i timmen. Vilket är betydligt långsammare. Man får se till att man har tillräckligt många reservdagar och gott om tid då, så att man inte behöver känna sig stressad.
jag tror jag fastnade på riktigt alltså. Jag satt helt fast 4-5 gånger på slutet. Ja, vi ska passa på att visa lite grann här för er som inte vet hur en packraft ser ut hoppackad. Så ser den ut så här. Tar väldigt liten plats. Ungefär som ett tvåmanstält. Och ja, väger väl någonstans mellan 2-3 kilo. Och upppumpade så ser de ut så här. Så med hjälp av de här farkosterna så ska vi nu ta oss ner i systemet här, sjösystemet. Hela vägen ner till Storåbränna. Vi är väl där om ja, en vecka ungefär. Ja, men så då, att, då är det väl lika bra att börja paddla då? Ja, precis. Vi kommer väl ta oss några kilometer i alla fall ikväll innan vi behöver slå läger. Vi ska pumpa upp den här båten bara. Ja, nu kör vi. Ja, då är vi mitt ute på Storstensjön. Och det är fantastiskt härlig kvällssol. Och en ja, riktigt härlig vildmark. Fick riktigt fin paddling. Det var vindstilla och värmande sol. Så vi kunde ta oss över hela den här stora sjön med enkelhet. Och när vi kom över till andra sidan, till slutet på sjön, så hoppade det stora öringar framför båtarna. Såg precis en stor jäkla öring som hoppade mitt framför båtarna. Det var inte dåligt. Den var uppe här liksom. En halv meter i luften alltså. Han kommer ju hoppa igen, eller? Ja, men det går ju inte riktigt att förutse var. Nu! Hoppa nu! Okej. Okay. Oh, en gång till. Vad fan, Stigen? Bakom. Håller de på att latcha med oss här, eller? Nej. Härligt. Vilken kvällstur. Jag trodde jag aldrig i morse, kan jag säga. Nej, alltså. Inte att det skulle ta så här långt, att vi skulle ta hela Stensjön här på kvällen. Nej. Men man får ju utnyttja det här bra vädret. Det blåser ingenting, strålande sol. Då kör man ju på bara. Ja, visst. Och här du, Peter. Här är någon fiskegäng som har varit på våren säkert. Här är Hällstad och hela kanalen. Ja, fasik. Ja, men du, det här var ju inte... Nu, bättre yta än så här, det får man ju leta efter. Värsta fåtöljen här, vet. Här kommer vi sitta värdigt. Jag måste provsitta. Här har de lagt upp stenar som man kan sitta. Ja! Peta man lite äldre. Här blir bra. Ja. Du har med ett par extra sulor. Ja, originalsulan där som man får med. Och sen har jag en annan sula i nu. Ja, jag tror det är dags att byta strumpor och vårda fötterna. Jag har varit lite kladdigt idag på myren. Och du kör väl med några nya kängor, va, Peter? Ja, precis. Jag kör ju de här Arcteryx skalkängorna. Alltså det är en skalkänga med löstagbar innersko med Gore-Tex-membran då. Och ja, får vi se om de håller ihop hela turen sen. Det hoppas vi verkligen. Här får vi verkligen bekänna färg i alla fall. Ja, ja. Nu måste vi säga ett par ord om våra fantastiska tält här också. Ja, de är helt grymma enmanna tält. Ja, och nu håller vi på att torka upp. Det är lite blött inuti här. Men just att man har lite uppsid och det är en väl tilltagen sitthöjd i den. Så man kan sitta och byta om lite lättare än om man jämför med mitt eget Acto. Ja. Det är lite lägre.
jättefint tält, absolut. Men det här är... Lite bättre komfort. Ja, säga. Lite bredare och lite högre. Ja. Perfekt. Ja, men det är ju skönt liksom. Vi hade kunnat valt ett tvåmanstält och kommit ner lite i vikt och sådär. Men vi ville testa det här. Och, ja, man har koll på sitt eget och ja. Slipper störas av eventuellt om någon snarkar eller så. Ja, det har aldrig hänt. Men nej, jag tycker det är jättesmidigt. Och det finns fördelar också. Det går pussla ihop lite med... Man behöver inte så jättestor yta när man drar upp tält, en plan yta. Och det är ganska lätt att hitta ja, för ett sånt här tält, tycker jag. Och man kan vrida på det och hitta en plats ganska lätt för faktiskt. Dagen börjar lida mot sitt slut. Ja. Och vi sitter här och käkar lite renkött, torkat renkött som vi fått av Fredriks farsa. Ja, tack pappa. Det behövdes idag. Och ja, om vi ska summera dagen då? Mm, blöt. Mycket myr. Men en fantastisk eftermiddag med fin paddling. Sjöpaddling. Och vi har gått hela dagen genom över myrar och stock och sten. Och när vi kom ner på kvällen till Storstensjön så la vi i båten och fick fantastisk kvällspaddling. Så vi lyckades faktiskt ta oss över hela den här sjön. Nu sitter vi i änden på sjön då. Och hittar en bra lägerplats här. Platt, fin mark. Så att... det blev en bra dag där. Verkligen. Så ska vi skåla för den. Skål, skål. Imorgon väntar... Paddling, ja, lite forsar, lugnt flytande sel, lite nya sjöar. Och så är det blir. Ser vi fram emot. Ja, det är ingen service på mobilen här i alla fall. Nej, det är tydligt. Härligt. Det är fint. Jäklar vad fisk det är, alltså det vakar överallt. Undrar vad det är. Öring, röding, harr. Ingen aning, men laskar gör det. Paddelbart. Kanske det är alltså. I alla fall en bit. Gå en bit, tror jag. Ja, nu är på väg att ska reka ett vattendrag här. Det har delat upp sig som i två fåror. Det är grunt och mycket vassa stenar. Se om det är paddelbart. Det är nog lättast att bära förbi. Ja. Du ser de här, det är inga runda stenar liksom, det är ju sylvassa liksom. Nej, det blir bäst att bära, helt klart. Det är för lite vatten. Lite vatten och sen för mycket vassa stenar. Det bär några hundra meter tror jag.
dagen började med väldigt fin paddling längs lugnt flytande sel och vi kunde fiska efter vägen. Men när vi kom in i Stensjön så var det väldigt grunt. Ån förgrenade upp sig i flera kanaler och det var mycket steniga forsar med vassa stenar. Så det var mycket i och ur båten den här tiden med att bära förbi hinder. Och ibland tjänade vi faktiskt på att bära upp flera hundra meter i terrängen upp från vattnet och försöka pricka myrar som var betydligt enklare att gå på då. Men det var också väldigt, väldigt blött. Kommer du förbi? Ja då. Vad en jävla gropa. Oh. Härligt. Äntligen är det. Ett hinder avklarat. Oh. Här är perfekt att lägga i. Ja, det är grymt. Grymt. Precis, gå i land där istället, det är bättre. Tack. Ja, vad är det som har hänt nu, Fredrik? Nej, bra paddling på förmiddagen. Sen hamnar vi in i, i en långsmal tarm med sten och forsar. Så att, och urskog på sidan. Ja, precis. Och vi var på den andra sidan. Och då fick vi först bära igenom... Åh, nu kokar också. Då fick vi bära igenom packningarna först. Och sen så gå tillbaka, hämta båtarna. Gå med båtarna i den här terrängen, förlåt kraftuttrycket. För att kunna ta sig ner på andra sidan där, ni ser bakom mig stenarna. Och sen paddla över på den här sidan. Och nu är det lunch. Och nu är det lunch. Och nu vill jag ha lugn och ro och njuta av min Blue Buns creamy pasta with chicken. Ja. Är det uppfattat? Dessa myrar. Oh. Dag ut och dag in. Oh. Det var ganska lite vatten i Stensjön. Så vi har fått dra förbi ganska långa sträckor här. Och nu är vi inne i, eller mitt på en myr. Mitt i granskogen. Det regnar lite grann. Allt är blött. Vi är glada för det. Ja, jag äter Snickers också. Ja, precis. En Snickers om dagen. Gör kroppen glad, hur säger man? Ja, typ. Ja, bra att vi tog upp det här. Så vi kommit ner i det här fallet här. Ja, det hade inte varit så trevligt. Det blir ganska fint paddelvatten på kvällen här. Ja. Förhoppningsvis kan vi ta oss ner till Storfullvurn nu. Men ja,
Halv sju i klockan. Vi får se. Då drar vi. Härlig dag. Härlig dag. Fötterna är ganska svampiga. Ja. Men nu har vi fått upp elden, så nu har vi chans att torka upp lite här i alla fall. Ja, det blir jättebra. Ja. Var det blöt om fötterna jag också. Ta ur den här. Vrida ur innerskon. Åh, surt det. Nej. Handen på hjärtat. Jag skulle ha gått i de här skalen och tagit ur innerskon redan i morse. Men vi har gått i vatten hela dagen idag. Så att det är lätt att vara efterklok. Nu försöker jag torka upp det här så gott det går. Men med en sån här fin eld så vill jag nog torka upp lite grann. Mm. Ja. Sammanställning av den här dagen då. Mm. Blött. Blött. Som sagt, det såg ni ju själva där. Kuperad. Upp och ner, eller ja. Gammal, så ju längre ner vi kom på den här ån. Ja. Desto mer granskog. Tät granskog där. Ja. Och ja, ganska lite vatten då, så vi fick ju släpa förbi. Ja, och när vi säger släpa förbi, då är det inte precis i strandlinjen. Ibland får vi gå upp alltså flera hundra meter för att kanske kunna pricka en myr eller någonting, för det är lättare att gå. För längs med den här kanterna så är det höga, täta granar och sen ganska mycket klippor och sånt. Så det är ganska farligt att gå med blöta kängor. Och ibland tjänade vi tjänade mycket på att egentligen gå upp en bit i skogen. Mm. Följa myr. Ja. Mm. Och nu har vi ju då kommit ner till Storfulvurn. Imorgon ska vi ta oss över den här sjön. På andra sidan här. För här, där ligger nämligen Jämtlands största urskogsområde. Gråberget. Och ja, där tror jag att gambjörnen gömmer sig. Ja då. Nej, skämt åsido. Men det här är ju, alltså, det här är ju faktiskt klassat som Sveriges björntätaste område. Hotagen. Så att vi håller ögonen öppna. Mm. Vi har sett björnspillning idag. Mm. Det har vi gjort. Och det var inte långt härifrån kanske. Nej. Ungefär 200 meter bakom. Mycket ren. Ja, ren på andra sidan. Mm. Så att... det blir spännande att se vad morgondagen bjuder på. Ja, och dagen kan avslutas med... Alltså vi är väldigt nöjda med att den här etappen är gjord just nu. Mm. För att det är som sagt, det var ett stort frågetecken om det... Hur vi skulle kunna ta oss förbi det här stora hindret. Det fanns liksom ingen information på nätet att hämta, utan just den här Stensjöån kunde vi bara titta på satellitbilder och ja, på höjdkurvor och så här och försöka gissa liksom. Men, ja, bitvis gick det att paddla, men stora delar var ju helt förjävliga, rent ut sagt. Vårkanten med mycket vatten. Kanske går. Men vi ser fram emot lite lugn sjöpaddling här imorgon. Ja, det gör vi. God morgon. God morgon. Ja, är det dags att lämna de här sköna torra kläderna och dra på sig de här fuktiga? Lite småfuktiga, ja precis. Jag håller på att ta av mig mina de här sovstrumporna, mina gosiga ullstrumpor. Jag har ju en sovpåse här med
ett par torra strumpor. De här rör jag inte, de här ska alltid vara torra. Ett torrt underställ, mössa, som jag har i den här vattentäta påsen. För man är ju fuktig på dagarna när man vandrar och paddlar och sådär. Och jo, tack. Så kommer man fram på till läget sen och är lite frusen, och då är det faktiskt verkligen inte rekommenderat att ha ett torrt ombyte. Ja, det är smart. Så man kan dra på sig, framförallt när man ska, när man kryper ner i sovsäcken, så man slipper ha fuktiga kläder på sig i sovsäcken. Så det är riktigt skönt med torra grejer. Du ska få byta om i fred. Ja, gärna. Tack för tipset. Ja. Ja, Fredrik, nu är vi ute på Storfullvurn. Ja, och vi ska ditåt. Till andra sidan. Gråberget. Till Gråbergets urskog. Och det är, ja, vindstilla. Det är blå himmel. Det har ju regnat hela natten, nästan till och från. Ja. Vårt morgondimma har varit dimma över sjön här, nu börjar det lätta. Och ja, tror vi kommer få en fin dag. Riktigt gott. Här gillar jag. Vi har ett sånt här nät som man spänner fast packningen med. Och det fina med det här nätet är också att man kan klicka in sånt som man behöver. Lättåtkomligt. Där har jag min GoPro-kamera till exempel. Man kan även ha vattenflaskan här. Klickar man bara in den. Fiskespö. Nej, jag har en vattenflaska och en kniv. Det kan vara bra. Det är enkelt att klippa på. Ja. Ja, vi kör på. Ja. Det är den här. Det är så jäkla härligt med den här tystnaden liksom. Stannar man upp, glider lite grann. Det var helt knäpptyst. Ligger en liten ödemarkskoja. Ja, vi går väl i land då. Nej. Bobbel. Blåst. I Storån från Storfullvurns utlopp nedströms in till 600 meter. Lantbruksnämnden, rennäringsenheten Östersund. Och det är här vi ska ner då, alltså. Ja. Får vi gå och reka lite här sen. Se hur stenigt det är. Ja, ta lite rastfika. Här är vi Gråbergets urskog, Fredrik. Ja. Tror du gambjörnen finns här? Ja, han tittar på oss. Han tittar på oss och skrattar ut nu. Ja. Kommer vi... Kolla de där lavarna där. Ja. Massor. Skägg. Ja. Ja, sen besökte vi då Gråbergets urskog. Det här är Jämtlands största gammelskog med riktigt... grova, fina granar. Där de äldsta träden är mellan 350 och 400 år gamla. Och den här skogen var väldigt spännande att gå i faktiskt. För det fanns alltid någonting att titta på. Var träd i olika åldrar. Höga träd, grova träd.
träd som växte ihop och träd som var klädda med lavar. Både skägglav och manlav. Och sen fanns det massor med bär också. Jag tror vi åt oss nästan helt proppet mätta på blåbär, hjortron och lingon den dagen. Åh. Det är sån lyx. Kunna gå och plocka så här. Mm. Lite, härligt. Lite blåbär. Hjortron. Plocka upp rynten. Ta lite hjortron. Hjortron. Nej, mer blåbär. Så har man om. Kolla här, det är hjorton hela vägen här. Överallt. En riktig hjortonmyr. Det är helt sjuka träd här. Om man jämför med den här granplantagen i södra Sverige. Eller i hela Sverige skulle jag säga. Ja, det är, för mig är det här en riktig skog. Mycket döda träd som står och som ligger ner. Det är lavar överallt. Tyder väl på ren luft också. Det kan man ju vara glad för. Man får lite vibbar av vissa granar från vår Alaska-tripp. Ja. Ser nästan ut som en tandpetare liksom. Eller vad heter det? Någon borst, vad heter det? Piprensare. Ja. Smala. Ja, en hög gran. Perfekt rastplats ju. Så läge här i natt kanske. Perfekt. Här bor jag. Under min stora gran. Ja, nu är vi på Storån. Det börjar regna. Det börjar regna. Men vi ska käka middag i alla fall. Dagen har varit bjudit på en mix av forsar och lugnflyt. Det är väldigt lite vatten i den här ån. Så att forsarna har vi fått bära förbi faktiskt, de flesta i alla fall. Men då och då så dyker det upp såna här fina passager. Dag 6 så väntade då den sista långa paddletappen mellan Lillfullvurn och Storåbränna. Och i början så var det väldigt fin paddling faktiskt och vi kunde ta oss ganska långa sträckor innan vi stötte på hinder. Det gick ju bra. Men när vi började närma oss Brattfallet så blev det väldigt lite vatten i ån igen och många steniga forsar. Ja, då är vi i dagens stora hinder, Brattfallet. Och stränderna var kantade med i princip ogenomtränglig skog. Och ett par kilometer efter fallet så var vi faktiskt tvungna att inse att vi inte skulle kunna klara att paddla hela vägen tillbaka till Storåbränna. Oh, jävlar, det var halka. Sådär ja. Vi är besegrade av Storån. Ja, den har gett oss duktigt med spö sista timmarna nu. Det är för lite vatten. Vi kan inte paddla längre. Vi har kommit så långt vi kan. Ja. Så nu, att, nu får vi börja vandra istället. Ja, man skulle önska att det var lite mer vatten faktiskt. Man drar i hela tiden här. Det är inte värt det. Det är för mycket slitage på både röven och båtarna. Exakt. Nej, men nu blir vandring istället. Ja. Yep. I 6 dagar så slet vi verkligen våra båtar. Vi tog oss inte riktigt hela vägen fram som jag hade tänkt. Men det gjorde faktiskt inget. För att bara få vara ute så här och njuta av naturen, det var mer än tillräckligt. Och det är egentligen det allting handlar om för oss. Att få vara ute och leva vildmarksliv och äventyra. Så att vi var supernöjda. Och vi kommer garanterat komma tillbaka och göra fler turer i området.
För här finns mycket att upptäcka. Åt igen bara. Ja, nej! Fan, nu kör vi. Nu kör vi bara. Ska du ha? Ja, jag kan ta lite. Aj! Ja, vi kör om den nu. Ja. Ska du ha lite eller? Ja, jag kan ta lite. Det är väldigt, väldigt blött. Ja. Alltså, från topp till tå. Så här brukar det bli efter någon timme i ett badkar. Skogarna runt Hotagen. Ja, snart en kilometer från Lillfulvurn, sjön Lillfulvurn. Jag kan fan inte uttala det. Ja, hur gör man? Säg Lillfulvurn. In i det. Ja. Det här är light. Nej, det är det inte. Det är fan så långt ifrån light man kan komma. Nej, men det... Men vi har ju varsin båt alltså, det också. Det är inte super ultra light, men det är ganska light.